Ja, Anna Solberg heter jag, är enhetschef på planavdelningen i Malmö och jag ska berätta om lekvärdesfaktorn och hur vi har tagit fram den och jobbat med den. Det kommer inte att bli så mycket lagresonemang som Andrea kanske förutsåg här. Och jag försöker liksom närma mig lekvärdesfaktorn från lite olika håll. Så jag lägger upp det så här, att vi kommer att tala lite om vår översiktsplan och någonting som heter plasma och hur det kopplar till våra lokala riktlinjer, för vi har alltså upprättat sådana och där ingår då lekvärdesfaktorn som en del i det. Och också hur liksom, kedjan, hur vi skapar ytor med innehåll. Och sen har jag avslutningsvis några exempel, så får vi se om vi hinner med dem. Malmö har ju en översiktsplan som de flesta höll på att säga, som vi fortfarande kallar för vår nya, men vi håller just på nu och ska uppdatera den, för den är ju faktiskt några år redan. Den säger någonting om de utmaningar som vi står inför. En stark befolkningstillväxt, den har ökat mycket. Och det kräver ju då samhällsservice, men samhällsservice i form av skolor och förskolor och en del annat är ju platskrävande också. Och vår prioriterade inriktning med översiktsplanen är att Malmö ska vara, saker och ting ska finnas på nära håll. Det ska vara en tät stad, den ska vara grön och den ska vara funktionsblandad. Och då kommer ju den här utmaningen med platsen. Är det tätt så är det ju, kan vara svårt att få plats med de här idrottsanläggningar, skolor, förskolor. Och som kommer att behövas mer när det blir mer folk på lite yta. Det här är några bilder. Det här röda är en förskolebuss som ju alltså tar barnen varje dag ut någonstans. Men de kan ha sin hemvist i en fast förskola. Som en följd då av den här utmaningen som ligger i översiktsplanen så jobbades med någonting som förkortades till plasma. Plan för samhällsservicens markprov i Malmö. Och den var ute på remiss. Den var tänkt att kunna liksom lägga upp en hel lokalförsörjnings- och planeringsprocess. Men efter ett lite tuggande i remissinstanser här så blev det här upplägget att den talar lite om generella planeringsriktlinjer. Sånt som samutnyttjande och byggnadslösningar och sådana saker. Men också tematiska planeringsriktlinjer för förskola och skola. Några exempel. Den här bilden är en symbol för hur man skulle kunna utnyttja en förskolegård. Men ha ett samnyttjande av del av den kopplat till en park i en framtid. Sen säger den ju också då det här generella någonting om att hur vi skulle kunna jobba i tidiga skeden. Att det är viktigt att den planerande förvaltningen arbetar tillsammans med stadsbyggnadsförvaltningen med verksamhetsförvaltning och lokalförsörjningsförvaltning. Och det här har lyfts ut som en egen process nu att hitta den här lokalförsörjnings- och planeringsprocessen. Och jag har haft ett schema på det som jag har plockat ur den här föreläsningen, men det är ett enormt sånt här kopplingsschema hur alla förvaltningar ska samordna sig. Vad kan vi säga, nu står det SIPU här nere och det beror på att den här bildserien har jag haft på en annan kurs och det här är en liten kort variant av det, men det där ligger kvar i den här mallen som det ligger i. Sen de här specifika eller tematiska planeringsriktlinjerna berör då bland annat förskola och grundskola. Där då plasma, den här skriften, säger förskola, fri yta 30 kvadratmeter per barn, grundskola 15. Och i ytan under detta, alltså det vill säga då för liten i riktlinjerna, så har vi satt in avstegskrav. Och det är där man då bland annat använder lekvärdesfaktorn. Och det som vi har jobbat fram nu i de här nyaste lokala riktlinjerna som vi har, nämligen friytefaktorn som gäller då för skolgården. Men den kommer jag inte prata så mycket om, men den är modellerad på lekvärdesfaktorn. När det gäller samutnyttjande, ja, kvartersmarken, den skulle kunna användas av allmänheten när verksamheten inte är där, alltså kvällar och helger. Däremot inte att tillräkna sig friyta på parkmark eller allmän platsmark. Och om man lägger friyta på tak, vilket ju kan bli nödvändigt om det är ett väldigt trångt, så ska det vara planterbart. Och entréer ska ligga i markplan. Det här är några av de sakerna då som står i plasma och som
är samkörda, kan vi säga, samspelar med de här lokala riktlinjerna. Som idag ser ut så här. Och de antogs av stadsbyggnadsnämnden i augusti. Och de bygger på våra förra riktlinjer som heter på det här viset utemiljö vid förskolor i Malmö. Så att om man backar där så ser man att det här har vi nu fått med skolorna också. Den här var inte politiskt antagen, men den var informerad om. Och det vi har nu i våra riktlinjer bygger på de ytor och de värderingar kring kvalitet som fanns med i de här. Och vad säger de då? Jo, det här med 30 kvadratmeter och en minimyta på den samlade friytan som ska vara 2000. Men när vi höll på med det här började nämligen de här gamla riktlinjerna som ett rent planeringshjälpmedel i detaljplaneringen, att hur mycket yta behöver vi sätta av. Och efter studier av forskningsresultat och diskussion med dem på Alnarp och så kom vi fram till de här siffrorna bland annat, men också en inventering som jag ska berätta om sen som gjordes i Malmö. Men så tänkte jag, nej men det räcker ju inte bara med här med yt. Okej, för att avsätta yta i detaljplanen, ja, men vi borde ha mer någonting om kvaliteten. Så att då tog vi upp det här om att de ska ha innehåll av god kvalitet. Och då utifrån forskningen så kom vi fram till bland annat här med olika zoner bör förskolevården ha. Olika zoner som ger olika upplevelser. Men sen är det ju också sådana saker som har kvalitetsbetydelse, nämligen att det är tillgängligt för barn med olika funktionshinder. Att det ska finnas vegetation, att det ska vara varierad topografi. Det är att lekutrustningen är integrerad i landskapet för att ge ett mervärde. Förstå sin omvärld, till exempel i form av odlingsmöjligheter, men också samspelet mellan ut och inne. Dels tillgänglighet att kunna gå ut och in, men bara kanske uppleva utemiljön inifrån. Och hur skulle vi då fånga den här resonemangen? Då har vi ju i Malmö sedan ett antal år tillbaka arbetat med någonting som vi kallar för grönytefaktor, som är mer tekniskt inriktad för att dagvatten, luftföroreningar och sånt, men med hjälp av vegetation. Och så har vi beräkningsmodeller för det. Så jag tänkte, skulle man på något sätt kunna göra något liknande för lekvärde? Så att det var där liksom idén kom upp. Och då har den här lekvärdesfaktorn, den har 7 delaspekter. Som då bygger på det som jag visade tidigare, nämligen hur stor friyta är det? Är gården zonerad i de här olika, den lugna zonen, den bidriftiga zonen, den vilda zonen längre bort ifrån själva byggnaden. Är det tillgängligt för olika funktionsnedsättningar? Finns det vegetation? Är det varierad topografi? Integreras lekutrustningen? Omvärldsförståelsen och så den här samspelet eller utsikten över grönska. Då satte vi upp riktvärden. Jag kommer tillbaka till hur vi kom fram till dem. Som sa att det var rimligt, bedömde vi, att hvis man skulle kunna kräva, om man använder, när och om man använder den här lekvärdesfaktorn, att även små förskolegårdar skulle uppnå ett värde mellan 3 poäng och 5 poäng. Jag kommer tillbaka till det sen, hur vi räknar ut det där. Och att det står de små, det är för att det här mycket har att göra med att väga upp en liten yta med mer innehåll och mer kvalitet. Och det var så det var. Och att man kan då med förbättringar, kvalitetsmässiga förbättringar, höja det här lekvärdet. Och det gjorde vi på det här viset att utifrån en inventering där vi jämförde förskolor, befintliga förskolor i alla delar av Malmö. Så räknade vi fram den här siffran och den var då att kvaliteten på små gårdar bör vara lika hög som på befintliga gårdar med en acceptabel storlek. Man kan se att det finns ett samband där. De här två övre här är liksom riktvärdet eller resultatet av detta. Det finns ju ett tydligt samband mellan storleken och det totala lekvärdet. Och genom att då förbättra kvaliteten så kan man uppnå ett högre poäng. Och exemplet här nere är att om vi har en förskola
som är mer än 30 kvadratmeter per barn och mer än 2000 kvadratmeter totalt. Så när man räknar ihop de här olika aspekterna då, så landade man genomsnittligt 4,8. Och sen om man tänkte, om vi förbättrar det här, vad är möjligt att uppnå? Så gick det att höja det med 2 poäng och så vidare, så är det här liksom framräknat. Så att de här minsta gårdarna då, om de var till och med under 25 kvadratmeter och under den här samlade ytan, så kunde man höja upp med förbättringsåtgärder till 3,5 poäng, och därigenom liksom hittade vi det här spannet, eller man ska säga. Och hela den här inventeringen och de här resonemangen finns samlat i ett eget dokument som var ett underlag till här, våra förra riktlinjer sammanställning då, som heter Utemiljö i förskolor. För den innehöll alltså ytsiffrorna och den här lekvärdesfaktorn och argumenten och lite resultat från forskning och litteraturlista och så. Den här som vi har nu då, som är antagen av stadsbyggnadsnämnden, är förenklad, lite mer renskalad med på siffror och inriktning så. Och det arbetet med att ta fram den, det samordnades med de övriga förvaltningarna. Och det vi säger där att den är antagen av stadsbyggnadsnämnden och den informerades i miljönämnden, men den är inte antagen i de andra nämnderna, vad vet så. Men den säger att den ska gälla för både privata och kommunala förskolor och skolor. Och den gäller såväl vid tillfälligt som vid permanent bygglov. Och då fick vi en diskussion, okej, vad är då tillfälligt? För att förskoleförvaltningen hade ju problem med överflyttning och utbyggnad och liksom sådana saker. Ja, då definierade vi i det gemensamma samtalet att tillfälligt, det är när de har bygglov i 3-15 år. Och sen sådana här akuta lokaliseringslösningar som varar ett år. Eller när man måste evakuera av något skäl, att miljöförvaltningen inträder till exempel, då måste vi göra bedömning från fall till fall. Och sen säger vi att de är framtagna riktlinjerna utifrån forskning och erfarenhet och från plan- och bygglagen och Boverkets allmänna råd och vägledning och så vidare, och de här tidigare arbetena då, den här utemiljö i förskolor. Och sen har ju strävan varit att det skulle vara en samverkan mellan stadsbyggnadsnämnden, som ju jobbar utifrån PBL, och miljönämnden utifrån miljöbanken, det som man är inne på. Där stadsbyggnadsnämndens fokus ligger på att tillgodose tillräckliga och lämpliga ytor, att de avsätts i planeringen, i fördjupade översiktsplaner och planprogram och detaljplaner. Och sen att både storleken och innehållet ska beaktas i bygglov. Och så miljönämndens fokus, de miljö- och hälsomässiga aspekterna av verkför och verksamheten, och att det är anmälningspliktigt utifrån kvalitet av olika slag och fri yta. Och sen har vi det att miljönämnden yttrar sig över våra planer i detaljplaneprocessen och sen i sin anmälningsprocess också följer upp kraven. Och då har ju inriktningen och syftet varit att vi skulle ställa samma krav. Så att, för att det har funnits inom skolverksamheten en väldigt ängslan över att sen kommer miljönämnden och säger någonting annat och stänger ner eller vi får inte öppna och så. Så att det har varit inriktningen. Mm. Jag tänkte här, så i bygglovsskedet här då, så får ju då miljönämnden jag tänkte fråga, i bygglovet då, går den på remiss då till miljöförvaltningen? Mm. Då är det miljöförvaltning som yttrar sig om friytan också. Men det ligger också ett ansvar då på byggnämnden där utifrån då plan- och bygglagen. Ja, så vi remitterar ju detaljplanerna till miljönämnden. Yeah. Så att de yttrar sig ju redan där. Yeah. Och kan ju då komma att säga att vi kan komma och titta på detta i vårt användnings- eller den fortsatta processen. Men som sagt, vår inriktning har varit att vi ska ha samma krav, så att vi skulle vara liksom ense om, så att det inte kommer en överraskning sen. Det känns som att vi har sett den här förut. Det här är vad det står då om friyta och lite andra inriktningar.
Sen har vi också inriktningar i riktlinjerna när det gäller parkering och utifrån vår parkeringspolicy och parkeringsnorm. Där kan jag säga att där har vi en pågående diskussion nu när vi utökar ett antal förskolor med fler barn, nya byggnader, kanske utökad tomt, men bilar tar ju alltid plats och ska ju helst inte ta plats inne på gården, utan det är ju i första hand för barnen. Så där har vi en pågående, inte löst fråga kan man säga, men hänvisar till gator eller till annan, måste lösas på annan fastighet. Och sen har vi en inriktning där om buller som ju kommer från miljöförvaltningen om att 85% av friytan får ha högst 55 decibel eller högst 70 decibel maxvärde. Så det är en av de kvalitetsaspekterna som kommer därifrån. Men sen har vi det här om avsteg då, för att möjliggöra någon sorts töjmån kan man säga i de här riktlinjerna. I de delar av stan, de platser där det är ett hårt exploateringstryck eller där det finns en park inom 500 meter, så säger vi att ja, men då skulle vi kunna titta på ett spann, eller godkänna ett spann på mellan 25 och 30 kvadratmeter per barn. Men det ska ändå vara minst 2000 kvadratmeter samlad yta och man ska uppnå minst plus 3 i lekvärdesfaktor. Så där kommer den faktorn och kvalitetsinnehållet in. Och här är vi nu i tillämpningen, så börjar vi nu liksom se, jaha, vad menar vi egentligen med vårt exploateringstryck? Är det att det byggs väldigt mycket eller är det att det är väldigt många barn som behöver plats och därför är det ett tryck på detta? Så att här har vi en lite pågående diskussion om formuleringar. Vi har också, kan jag säga nu, en pågående utveckling av hur ska vi egentligen formulera de här sakerna i detaljplan så att det inte blir för mycket, men att det blir rätt saker. Om det är byggnadsarean av huset som ska styra hur mycket friyta vi har kvar, eller ska vi nämna begreppet friyta i själva planen. Så vi håller på liksom och försöker gaffla in hur vi ska hantera det här i planen. Och sen kan man säga att det som står här längst ner är ännu mer av ett avsteg. De här riktigt små, ofta då privata förskolorna som har mindre än 60 barn, de ska då inte behöva ha 2000 kvadratmeter samlad. Däremot så 30 kvadratmeter gånger antalet barn i en samlad yta. Så att, men ändå samma lekvärdesfaktor där. Och i riktlinjerna så ligger då den här lekvärdesfaktorn med som en bilaga för att kunna användas som ett analysmedel eller metod i arbetet. Och som sagt, vi har ju arbetat fram en liknande för grundskolan. Sen tänker jag backa lite till hur skapar vi de här ytorna då med innehåll. Se på den här kedjan från översiktsplan via detaljplan till bygglov. Så vår översiktsplan, den talar ju om hela stan, det är ju principen för hela Malmö. Den övergripande kartan ser ut så här. Att vi ska växa innanför den yttre ringvägen, den nya stora ringvägen som går till Öresundsbron. I princip ska staden inte bre ut sig på jordbruksmarken utan hålla sig där innanför. Och det ska vara tätast bebyggt kring de stationslägena som är då de här ringarna. Så den här är ju en nivå som är så pass grov, så här syns ju inte någonting om samhällsservicens ytbehov. Utan det tar vi upp på nästa nivå kan man säga, i fördjupade översiktsplaner eller planprogramsnivå. Så det här är ett arbete som pågår just nu, en ny översiktsplan, fördjupad sådan för Nyhamnen, norr om centralstation i Malmö. Och i den så har vi för första gången pekat ut i en översiktsplan var, hur tätt och ungefär hur stor yta. Det där är skolor och de här orangea ytorna och det sträckade är placering av. Men i den här kartan är ju ännu inte riktigt ytan utvisad, men det kommer också. Så nu, vi försöker nu att få kedjan att hänga ihop här. Detaljplaner, det har vi ju sedan länge. Där måste vi avsätta ytorna så att de blir tillräckligt stora. Det är de här röda intill i planen här. Och i de gamla riktlinjerna så hade vi bland annat den här tabellen där vi hade alla byggnadsytor och förrådsbyggnader och hur mycket plats behövde bilparkering och cyklar och så vidare.
Nu för vi mer ett resonemang kring, därför att det inte alltid de där exakta siffrorna är aktuella, det stämmer. Alltså. Men det är ju, måste ju finnas mer i uträkningen, om man säger så. Och sen kommer vi till bygglovshandlingar och bygglovsgranskning. Och i Malmö så har vi granskat utemiljö sedan väldigt många år tillbaka. Så att det finns... Det är jag, förlåt. Jag tänkte bara såhär, bifallsvisslingar eller? Ja, det var det. Ja, det var jo, så att det här har vi gjort sedan många, många år tillbaka, har vi granskat utemiljö. När det gäller skolor, förskolor, bostadsområden, vissa arbetsplatser och så också. Så att vi har checklistor för funktionerna på gården, utformning, växtmaterial. Och nu då sen några år tillbaka så är de då kompletterade eller görs utifrån leksvärdesfaktorns 7 delaspekter. Och det här är ju då för att få bra innehåll på gårdarna. Och jag kan säga att alla de här bilderna är inte från Malmö utan de är från andra håll också. En del är från Danmark tror jag. Där är de duktiga. Och sen upprinnelsen var ju faktiskt det här med små ytor och förskolor. För vi hade ett antal små, mycket små förskolor som hade tillfälliga bygglov. Och som skulle då detaljplaneläggas därför att det var ett permanent behov. I det sammanhanget så liksom kom också det här med hur kan man då kompensera med mera innehåll. Så att det var också en upprinnelse till leksvärdesfaktorn. Att kunna kombinera storlek på yta med innehållet. Och hur gör man då när man poängsätter det här att kunna uppväga en mindre yta med mera innehåll? Och att, för att tydliggöra kvaliteten så har jag här några exempel. Att varje sån här aspekt, som i det här fallet då fri yta, är uppställd på det här viset i den här bilagan till riktlinjerna, den här analyshjälpen. Först en sorts definition om vad är det vi försöker uppnå. Att 30 kvadratmeter och den här samlade ytan eftersträvas för att ge tillräckligt utrymme för barnens lek och för att inte slitaget på gården ska bli för stort. För att om de slits så förlorar de väsentligt i lekvärde. Och då kan jag backa ännu några år tillbaka att de här 30 kvadratmeterna som då används i Malmö som riktvärde kommer ur en inventering som gjordes för omkring 2000-2005 någonstans där på ett antal förskolegårdar i Malmö. Dels så att säga, okulär inventering men också samtal med förskolepersonal. Och då hittade man någonstans vid 30 så gick det en brytpunkt när slitaget, under 30 så blev slitaget så pass stort kunde man se. Och också få in från personalen att uppfatta det så att det inte fanns kvar så, eller lekvärdet blev mindre ska jag säga. Så det var därför 30 blev det en riktlinje som Malmö sen följer då, eller siktar in sig på i alla fall. Och sen så kan man då, poängskalan är ju rätt så grov, plus 1, 0 eller minus 1. Så de här tre stegen, är gården större eller lika med 30 och större eller lika med 2000 samlat totalt, plus 1 poäng. Ligger den mellan 25 och 30 men fortfarande har cirka 2000 så är den 0 neutralt liksom. Och minus 1 om den är mindre än 25 kvadrat och mindre än 2000. Och så kan man använda det här när man då tittar på. Och på samma sätt, exempel här för den andra aspekten om zonering. Så är själva bedömningsmatrisen eller vad man ska kalla det uppbyggd. Och den här används ju då dels som sagt för inventering för att bedöma vad kan det finnas för upprustningsbehov på den här gården. Men den används också kanske framförallt då i bygglovgranskningen. Och erfarenheterna av att vi har den här lekvärdesfaktorn med de här fastställda kriterierna eller aspekterna är att det har för den granskande bygglovgranskaren eller landskapsarkitekten som det är hos oss
Det är lättare att motivera varför man uttalar sig som man gör, och det är också lättare att förstå för den sökande, därför att det är samma faktorer som kommer igen och som bedöms. Att det blir liksom en mera sammanhang i det hela. Och sen använder vi ju också lekvärdesfaktorn och anger i planhandlingarna att utemiljön ska uppnå minst då 3 poäng, och att detta kommer att granskas i bygglovet. Så vi har liksom den här kedjan där. Det är perfekt. Då tänkte jag bara avsluta med några bilder på några projekt i Malmö som det huset där uppe, det är en förskola i en liten park inne i Lugnet som ligger mitt inne i Malmö. Det här är ett försök där man inte har någon egentlig förskolegård. Det är någonting som ser ut som ett staket där, men det är nog någonting som var under bygget, för det finns inte längre. Utan här skulle man samordna och samutnyttja parken. Detta har varit i bruk kanske 1,5-2 år nu. Och ska precis nu utvärderas om det kanske inte just är gjort. Det här är liknande fast tvärtom, eller jag får säga. Den delen längst upp här, det är ju förskolegården. Och sen är den kompletterad med en liten plats eller en liten gröning som är på allmän plats. Så att man får en visuellt upplevelsemässigt större grönt rum in i staden. Många av Malmös förskolor rivs nu för att de har utkänt ålder. Så den där längan med de flyglarna ut där, den finns inte längre. Och många av just den där typen och en annan som är byggd ungefär samtidigt håller nu på att tas bort och ersättas. Och då jobbar vi med att i ett sådant fall så ligger vi i en gata, placera en högre byggnad. Så vi har faktiskt nu uppe i 2 eller 3 våningar för själva verksamheten, och sen med teknikutrymmen på taket. Och lägga den i det här fallet ut mot gatan så att man sluter till gaturummet och därigenom också skyddar gården på det här viset. Några större förskolor, i alla fall när det gäller takutnyttjande, för det säger vi också att det är terrasser under 50 kvadrat räknas inte som fri yta. Men i ett sånt här fall, här har vi en förskola som ligger dels nere i marknivå och har gård på det viset, men sen har uppe på hela taket av den byggnaden och har då avdelningar liksom högre upp i byggnaden. Ett sånt ska ju helt klart då vara planteringsbart, så att det blir en grön utemiljö. Och så här ser de ritningarna ut till den anläggningen när det gäller utemiljön, som då är definierade med de här begreppen i bygglovskedet. Och även på den takterrassen där. Så, det var det. Jag har inte en fråga till dig, utan det är mer en kommentar. Vi är ju hyfsat överens mellan varandra. Vi har ju ett bra samarbete. Det är väl bara så att man inte tror att det är... Ett stort problem är ju utökning med fler barn efter den här processen, så att säga. Och det kan man nästan se hela under processen, ganska tidigt efter att man har byggt, liksom, att man tar in fler barn. Det är ju ett problem som vi har liksom hela kedjan, så precis. Ökar ju antalet barn. Jag tänkte att du kunde kommentera det bara utifrån er aspekt. Det är ju där vi kommer in. Och det är ju där också det här resonemanget om hur ska vi faktiskt definiera det här i detaljplanen. Nu har vi i själva detaljplanekartan har vi nu inledningsvis dels definierat att byggarean får vara så här stor. Får inte byggas ett större hus på mark som tar upp mer fotavtryck än så här. Och friytan ska vara minst så här. Så nu diskuterar vi, får vi egentligen göra så? Är det kanske bara byggnaden som får liksom begränsas på det viset, och då blir resten? Ska vi skriva i planbeskrivningen att om det är så här många, eller om det är 30 kvadratmeter, då får det plats så här många barn. Men om det är 25, så får det plats så här många barn. Och så är det spann som vi har talat om i planen, fast vi kan ju inte utifrån PBL bestämma antalet barn. Men då har vi ändå sagt vad planen liksom
medier. Så att det för, vi håller på att fundera. Eftersom vi har samma olägenhetsbegrepp och eftersom ni har gjort en bedömning, så tror jag ändå att det kan ha betydelse i senare tillsynsärenden enligt miljöbalken vad man uttalat sig om. Men det är ju en svårighet att veta vad får man egentligen ange för att man inte då ska bli beskyld för att man har med regler som är en utmaning.